Limpans kök. Igen. Och detta är fläsk. St. Louis style ribs. Och nu ska vi göra ett försök och göra dem. Ja, det är ju, en permafrost nu mer. Så barbecue team ligger nere. Vi tänkte vi skulle ha kört jul. Men vi ska göra en liten kort video här om presentation på hur man gör spare ribs. Och i det här fallet är det något som heter St. Louis style. Varför de heter St. Louis style, det får ni googla på. Det kan jag i och för sig göra också. Men tjusningen med den här, det är att man lämnar hela fläsksidan kvar på ett spare ribs. Man offrar alltså baconen. Och det som är tjusningen, då får man fettet kvar. Och det här ska man inte skära bort. Alla tvättar att det ska vara så magert, men det ska vara fett kvar på. Då får man en bra tillredning. Och har man riktigt varmt eller man kör länge så smälter det här ner och ihop med lite marinader och kryddor då. Så gifter sig här med produkten och man får ett lite mer saftigt kött. Så ligger det till. Och så här ser de ut på baksidan. Och det man kan göra om man vill då är att ta bort det här membranen som sitter här. Så att kryddorna går in lite mer. Men som sagt, det här ska vi göra ordning. Och vi återkommer strax efter kryddblandningarna här. Och en kall öl. Då var jag tillbaka igen här lite kort. Innan man gör någonting åt den här, då är det ju vettigt att tänka på de här med kryddorna. Och då är det ju lite olika skolor kring det där hur man gör. Antingen så gör man en marinad. Den gör man ju mer då när man grillar. Då man har en olja och blandar ihop med kryddor och får ligga där. Men i barbecue då så kör man en dry rub som det heter. Och det kan man ju experimentera med. Och jag säger det gärna, googla på YouTube eller googla på nätet och på dry rub barbecue. Det finns ju många recept som helst. Och det finns färdiga kryddor att köpa. Man kan köpa dem här. Nu har jag några djureskog här. Lite aromat. Jag har någon sån här mix med örter i. Och det går att laborera hur mycket som helst. Så när man gör det här, då gör man med en torr kryddblandning. När jag kör den stora smoken och där, då har jag en torr kryddblandning som jag köper med lite större volym. Och sen så hettar man upp den med lite cayenne och chili och lite mera farinsocker. Så lite sötma ska det vara med i en barbecue rub för ribs. Det är där paletten ligger lite grann. Så lite kort då om kryddor bara, så sett. Och det är fantasin som sätter begränsningarna där och vad man tycker om. Så därmed sagt så fortsätter vi sen. Ska vi öppna upp den här och så ska vi skära upp den lite grann, ta bort den membranen vi pratade om och så ska vi krydda på den. Så säger vi så, strax tillbaka igen. Här har vi Sweet Baby Race, står det och skäms. Och där står den där Norrland och skäms. Då har vi tagit ur de här ribsen ur paketet. Och det har jag gjort den här gången, det och tagit bort det här membranen som sitter på här. Då går man in med en kniv och så försöker man då släppa och så tar man bara tag i membranet och drar av och släpper in. Eller ja, är det för kladdigt och hårt, då får man ta lite papper bara så man får bra grepp. Och då har man fått bort det här. Och det som är vitsen med det är bara för att man vill få på, alltså kryddblandningen tar bättre från båda håll. Och det, som ni ser här så är det här en väl tilltagen fläskbit med ordentligt med kött i och framförallt då den här marmoreringen med fett emellan då. I och med att man har baconfläsket sitter kvar på den här då spare ribsen. Och de här St. Louis style, de är lite mer fyrkantigt styckade. I USA används de här ofta till competition barbecue, alltså man tävlar med de här. Och då skär man ner så man använder en mittendelen här då för presentation bara för att få ett bra ribs. Och framförallt då det blir otroligt med kött uppe på benen här. Normalt sett när man käkar ett ribs som man köper ifrån butiksgrillat eller sånt tunna revbensspjäll så är det ju bara en liten mängd kött emellan. Men här har man ändå en bra köttmängd på toppen. Och det som är tjusningen med en tillredning då i barbecue lång tid så är det att man får den här fina pullbacken. Men det ska vi också försöka återskapa då om man inte har tillgång till en smoker och man vill göra det hemma. Det jag ska göra här också nu, istället för att köra den här hel då i en panna så ska jag köra dem 2 och 2 bara för att få på lite mer kryddblandning. Och ja, helt enkelt smaksätta på ett bättre sätt och för att få lite mer smak runt om och få det mer att det tränger in i köttet. Att det ligger i en smoker då
en lång tid med rök gör ju det att det smaksätter även fast det är en tjock bit. Det ligger ju många timmar. Här blir det ju en kortare tillräckning. Så det med sagt så fortsätter vi processen här. Får vi se hur det blir. Snart tillbaka igen. Då var de här St. Louis Style Spare Ribs delade i 2 ribs. Och här får man se ett tvärsnitt då, och då förstår man ju att slutresultatet här, man kör det här low and slow sakta och försiktigt så att det får riktigt möra till sig. Så är ju det här baconfläsk egentligen som spars på de här ribserna då. Och då blir det ju, den här marmoreringen gör ju att du får en jättefin smaksättning på det och det blir saftigt och gott när man kör det i ugn eller om man kör det i smoken givetvis. Om man skär dem 2 och 2, då håller man mot ett ben och så släpper man ju till nästa då så att man får mycket kött så att det blir, man får göra lite 50-50 på de här. Så 2 och 2 och sen får man då en liten snutt på slutet, men det är inget fel på den. Man får kanske vara lite försiktig med värmen på den då. Sen är det bara, som jag nämnt tidigare, blanda en rub efter tycke och smak, men lite försiktig med salt. Men det är upp till var och en. Lite sött man ska det vara. Kör en dry rub på det här i ugnen då, lagom temperatur. I början kan man gott köra dem lite hetare då så att man får lite yta på dem. Man kör den här 3-2-1 metoden, att man kör en period beroende på tid då. Men att man kör först en period med lite värme så man får lite yta på det, lite knaper, och sen så folierar man ett sånt här bläck med de här bitarna i. Och så har i lite vätska, lite lök, lite öl, vad man vill ha, lite barbecue-sås, så att det får riktigt möra till sig och man får den här pullbacken på dem då. Så att det drar tillbaks lite grann så att man, då vet man att det mörar. Och sen det sista då innan serveringen så tar man av folien, penslar på lite extra då. Ja, Sweet Baby Ray eller den barbecue som man föredrar. Och grillerar dem lite då på slutet där så att man får lite mer yta på dem när de kommer. För hur det är när de ligger i en sån här form och med folie så får man ju, det är det ångan som man vill till. Det är ju egentligen att det kokar då, för det grillar ju inte så sätt. Det får man till då i en smoke bland annat om man kör där, för där kan man hålla temperaturen lägre. Och där kan man tillsätta vatten så att man får en ånga i en sån grej. Men det gör man då med en sån här foliemetod då i ugn. Och då när det går i folie bör man naturligtvis inte använda sig av varmluft. Den här är med varmluft. Och det kan man bara köra, det behöver man bara egentligen köra då när man kör den här första ytan och sista ytan där. Eller då på slutet kan man ju köra grill givetvis. Lite tidigare och sånt ska jag återkomma till sen. Men vi ska krydda det här nu med, vi blandar ihop en liten kryddblandning och så gör vi en dry rub på det här. Och så strax tillbaks. Då var kryddningen avslutad. Det jag gjorde var att blanda kryddorna i en liten burk. Jag tog lite blandning av de här. Jag hade lite extra cayenne. Och lite extra socker i för jag vill ha en liten sötare kryddblandning. Slängde ihop kryddblandningen där, skakade till den och så la han in här bläcket här så att man kunde, det var det som var vitsen med det och det är som tanken också när man gör såna här ribs. Istället för att slänga in en hel slagsida då får man ju bara på ytterkanterna så att säga, och när det är så här tjockt då vill man ju krydda lite extra. Och därför blir ju tjusningen, då får du med runt hela biten så det blir väl kryddat. Och sen med det här nu då kan man ju ha det här. Ja, det här går ju att ligga till nästa dag, lägger det i en kyl, eller ska du köra det under dagen här, då kan det ju gott och väl ligga framme i rumstemperatur. Det är ingen fara med kött idag att det ska bli förstört. Ja, det är inte surt och varmt och i tropiskt klimat förstås. Men det kan ligga framme tills man ska köra det i ugnen. Det man ska göra då det är att slänga in det i ett bläck och ha de här lite separerade, eller på ett galler kan man också göra. Och som sagt då köra först varmt så att man ser att man får en fin yta på det. Och sen tillbaks då i ett bläck här. Och där kan man slänga in lite lökar, tomater, vad man nu vill ha för buljong då. Och lite bärs eller vatten eller någon form av juice bara. Bara så att man får lite vätska i den. Och så tätt med folie kring den då. Då får man just den här mörningen. Sen kan man vara med och mäta och så får man titta lite grann på hur de blir att utveckla sig och tills man får den här pullbacken. Och sen kan man då ta en liten termometer eller något sånt där så du testar potatis med och känna. Så går den där igenom då och ner emellan benen väldigt tätt, då är de ju färdiga och mörade. Och då får de ju vila en liten stund och sen innan servering som jag nämnt tidigare
kör man en liten grillering. Men som sagt, nu ska de här vila en stund och marinera till sig lite grann i den här torra kryddblandningen. Så ska vi köra igång ugnen strax. Till tonen av Black Crows. Ska vi så? Då var vi tillbaks till körningen av de här ribsen. Och då har jag gjort i ordning en liten penslingsås för att få lite sötma på ytan och lite ampere i. Och det är enda som jag blandar ihop här. Det är lite smör, flytande margarin, rapsolja. Eller jag smör rapsolja faktiskt. Honung och så lite som Frank's Red Hot. Och sen klätt i några klyftor med vitlök i det här. Och så värmt den lite grann så det smälter ihop lite. Och det ska jag pensla över här nu. Och sen går det här in i ugn och den har jag ställt på 225 grader ish. Borde det vara där då, någonstans. Och den kör jag bara nu. Och det här är bara för att få lite yta på de här och få fett att börja smälta av lite grann och så gifta sig ihop med den här lite sötare, lite mera amperesåsen om man säger så. Bara för att bygga lager, för vi har ju kryddningen på redan från början. Och det här stått i ett dygn i kryddblandning i kylskåpet. Så då ska jag köra det här bara för att få lite färg. Och sen så ska det här, sen när jag är nöjd med färgen, och det kan ni ju titta på själva. Hur pass hårt vill ni köra? Det är ju med tycke och smak även där. Så nu är det bara att köra tills man är nöjd med den färg man har. Sen ner med de här i en form med lite högre kanter på. Tätt med bläck, eller tätt med folie på bläcket. Så att det blir tätt. Och så i med någon vätska, öl, någon form av juice, vad ni vill. Med grönsaker, bara så man får en buljong, så man får det omkoket i det där behållande. Men det återkommer vi till när vi kommer så långt. Ska jag köra på lite sånt här. Och så in med det här i ugnen. Så får vi se vad som händer. Då var de här ribsarna laddade för långkörningen här. Och då har jag ställt den på 110 grader ish, ugnen här. 110 grader. Och sen i den där plåten som var under gallret, den skyn som blev över den har jag spett ut lite grann med lite Sweet Baby Race, hade lite ketchup i den och liksom gjorde ren den där bläcket så man får den här skyn där, för det var ju stekflott och grejer med det man öppnade. Och det har jag haft i botten här med lite lök i botten, en tomat i botten, tunnskuret ligger i botten här, och sen hade jag en chili sen tidigare som har varit körd i barbecue med lite brisket som ligger i botten här som ska ge lite mer extra smak på. Och det är ju bara för att man ska ha vätska i botten så att det blir som ett ångkok det här nu. Det är det här nu mörningen liksom ska äga rum då i det här. Och då ska det på en tätt med folie kring det så tätt som det går. 100 grader som sagt, och här kan det ju vara ett par timmar i ugnen. Jag sätter den på 1,5-2 timmar först och se vad som händer. Och sen provar man det här med en gaffel eller en vass kniv eller en sån där som du testar potatis med bara, så du ser att det är mört och att man känner att det ramlar off the bone tender som jänkarna säger. Så då testar vi det och så återkommer vi strax igen. Barbecue. Ja, nämnde inte det heller. Ja, det här som jag kan ta på utsidan här nu, det är ju Sweet Baby Race som jag har haft med lite smör, lite mer honung i och vitlök också i den ytglazen här igen, så att det ska bli lite mera, jag tänkte det ska bli sån här sweet garlic ribs då. Kör vi på det. Då var första körningen klar här med, eller ja, massa andra körningen blir det ju då, för nu har det gått ur ugnen och nu har vi ju sett det fantastiskt mört. Vi har lyft ur det ur den här pannan här, och det här flottet och grönsaker här, det ska jag ner i en kastrull med och så stavmixer och mixa ner ordentligt och blanda med och tjocka till lite barbecuesås och lite. Det kan man ha som penslingsås sen. Man silar av det här givetvis. Men sen, så man kan ha som en liten tillbehör eller vad som helst. Det går ju att använda till allt mellan himmel och jord. Men då får de här vila en stund. Och när man väl ska servera de här sen, då kan man ta en sån här på galler eller på en ugnsform. På med extra barbecuesås och så grillera de här lite snabbt. Het värme, ugn. Ja. Det var det då. Och sen till det här då serverar man lite coleslaw eller strips. Lite baked beans går bra. Med grönsaker. Som sagt, matlagning där är bara fantasin som ser begränsningar.
Som det sagt så får vi se om det blir flera videos med de här barbecue-tipsen hos Limpans kök och Big Bad Wolf Barbecue. Och det som är det viktigaste av alltihop när man gör en sån här video, det är ju B-roll som det heter. Kommer väl efter det här. Då var uppdraget avklarat och här har vi då det färdiga resultatet. St. Louis Style Ribs gjorda hemma i ugn, vilket vem som helst klarar av. Jag tar det lite lugnt, bara titta på den här videon till exempel. Det som är viktigt i det här, det är att ha en bra råvara. Så det är bara att fråga er lokala slaktare eller i butiken om du kan stycka fram St. Louis Style Ribs. Så nu befinns det både på Hemköp och Ica och merparten av affärerna idag har de här lite tjockare och rustikare spare ribs. Så vad har vi på tallriken då? Ja, spare ribs framförallt. Sen har jag gjort en krämig med, det här har vi inte snålat på majonnäsen, en egengjord coleslaw, några klickar med Sweet Baby Ray's barbecue sås. Och sen har jag slängt på en ordentlig klick med en egengjord chili i mitten. Så det är ju protein fullt ut här nu, varför inte? Och givetvis fläsk. Lite tomat, lite gurka. Så ska vi försöka trycka i oss det här. Vi får se hur det här går. Kanske blir ett toalettbesök. Vi får se. Framtiden får utvisa. Men häng på, gilla och dela. Mer videos kommer från Limpans kök och Big Bad Wolf Barbecue Team. Vi har väl inte bestämt riktigt än hur vi ska köra till jul här med barbecue. Men vädrets makter får säga vad som kommer och vad som blir. Men det viktigaste som kommer nu, det är ju B-roll. Vänta, sen en sak till. Ja, om man inte orkar äta upp, då gör man ju givetvis det här. Från det här till det här. Som sagt, resterna när man inte orkar äta upp, då gör man ju givetvis en pulled pork sandwich av det här ribsköttet. Och det hackar man upp i tärnar och strimlar som man vill ha. Storlek på konsistensen får man ju välja själv. Och ner i en liten form. Och det här har jag dragit på lite margarin, lite barbecue-sås. Och sen har jag en egen cheese whiz. Jag blandar med lite mozzarella. Krämiga coleslaw. Lite gurka ska vi på med och så lite tomat. Och sen har jag ett det här brödet som jag håller på att experimentera med nu som äntligen blir riktigt bra. Det kallas för ett japanskt mjölkbröd kallar de det för. Eller ja. Det är ett bröd som man vätskar med mjölk och sen... Ja, det är en annan historia en annan dag. Vi tar det här sen med det här brödet. Men det blir fantastiskt bra att rosta det här. Lite tjockare skivor, rostar ordentligt, på med lite smör på det här. Och då när man har värmt den här sörjan så blandar man ihop det här med osten och lägger på det här. På med lite tomat, på med coleslaw. Och sen helt enkelt kör man in det här i ansiktet. Och så får man se vad som händer. Så det här ska vi smoka ihop. Och göra en sandwich av det här. Och även den kommer att hamna på den här ökända sekvensen som vi kallar för B-roll. Får vi se om den slår in nu då efter mycket tjat kring det här med B-roll. Säger vi så, Limpans kök för den här gången. Får se om det här blir sista klippet då. På återseende. Och pulled pork rules.